Hej och välkommen till den här presentationen som ingår i det som jag kallar för revolutionernas tid. Och med den här presentationen så kommer vi in på de här olika politiska omvälvningarna som brukar benämnas som revolutioner. Och vi ska ta den som tidsmässigt är först i ordningen, nämligen den nordamerikanska revolutionen som också kallas för det nordamerikanska frihetskriget, ibland bara amerikanska revolutionen eller amerikanska frihetskriget. Och vad handlar det här om då? Jo, det här handlar om att de brittiska kolonierna i Nordamerika gör sig självständiga från Storbritannien och bildar staten USA, Amerikas förenta stater. Och det här är en process som egentligen börjar lite tidigare, men den kommer till sin spets i det så kallade självständighetskriget eller frihetskriget som då brukar anses börja år 1776 och garanterat är avslutat 1783. Så vi är i slutet av 1700-talet här. Och det gör att man naturligtvis kan fundera på hur det här hänger ihop med det här tidigare med upplysningen och sådant. Men vi ska gå in liksom på själva situationen i Nordamerika vid den här tiden. Och Nordamerika känner man förhoppningsvis till att vid den här tiden så hade Nordamerika blivit koloniserat, som det heter, av framförallt Storbritannien och Frankrike. Det fanns en del andra som gjorde försök. Både Nederländerna och Sverige hade kortvariga kolonier i Nordamerika. Och även Spanien gjorde anspråk på olika områden. På den här kartan så kan man se i grova drag hur det här såg ut i början av 1700-talet med de grönfärgade områdena, alltså ungefär USAs östkust idag. Det var då de brittiska kolonierna, medan både det stora orange området och det här lilla blåa området uppe till höger i kartan var då franska kolonier, eller i alla fall områden där Frankrike gjorde anspråk på marken. Det rosa nere i söder, ungefär Florida och delar av södra USA, var sådant som Spanien gjorde anspråk på. Men de som är de huvudsakliga aktörerna när vi kommer in på 1700-talet är Storbritannien och Frankrike. Det är de som bråkar om herraväldet här. Och en sak att känna till är ju att det här, de här kolonierna när de etablerades, det höll ju på ett tag. Det påbörjades egentligen ganska mycket på 1600-talet att England och Frankrike koloniserade områden i Nordamerika. På den tiden var det så att moderlandet, alltså Storbritannien eller Frankrike, hade ingen större kontroll över de här kolonierna, utan folk flyttade dit och sen ifall det kom någonting, att de producerade någonting tillbaka, då var det gott och väl, för det kunde moderlandet tjäna på. Men det var ganska mycket att de här kolonierna fick sköta sig själva under liksom formellt styre från då den brittiska eller franska kronan. Men de blir ganska ekonomiskt viktiga, de här kolonierna. Och i början av 1700-talet så kommer liksom viktiga varor härifrån. Och det är allt möjligt, som uppe i norr att det är päls. Medan mer då längs med kusten, särskilt de södra delarna av de brittiska kolonierna, där odlade man tobak och så småningom så kom man igång med bomullsodling i söder. Och det här blir viktiga varor som kronan kan tjäna mycket pengar på.
Och naturligtvis när de här blir viktiga ekonomiskt så blir det intressant att försöka ta de här av varandra. Och därmed så blir det under 1700-talet när Storbritannien och Frankrike krigar med varandra så krigar de också i Nordamerika om de här kolonierna. Och några som är värda att nämnas är förstås den amerikanska urbefolkningen. Det här var ju inte ödemark utan hela den här koloniseringsprocessen innebär att urbefolkningen, de så kallade indianerna, med försök, ett slags, kan väl med tvekan användas som samlingsnamn på alla de grupperna, de blir ju av med sin mark, de pressas liksom västerut, bort från de här områdena som europeerna tar över. Men okej, det är alltså ekonomiskt värdefulla kolonier med människor som bor där. Och ja, varför blir det här problem som leder fram till att de brittiska kolonierna gör uppror? Ja, någonting kan man ana av kartan och det är just att de här områdena, det blåa området uppe i högra delen av kartan, men även de södra områdena och så, det är sådant som Storbritannien kommer att ta över under 1700-talet. Och här börjar uppkomma problem. England och Frankrike krigar massor av gånger under 1700-talet. Vi ska inte gå in i detalj på det. Men det finns då ett stort krig i mitten av 1700-talet som leder till att Storbritannien vinner avgörande i Nordamerika. De tar över alla Frankrikes kolonier. Och det här leder till att Storbritannien dominerar helt och hållet i Nordamerika. Det här kan man ju då tänka att det borde väl leda till att det blir mindre konflikter och problem. Men det funkar inte riktigt så. För det som händer här är att britterna har vunnit, kastat ut Frankrike i stort sett från Nordamerika. Men det kostade en del att vinna det här kriget och dessutom så är britterna oroliga för att Frankrike kommer att försöka söka revansch och göra motattacker och ta tillbaka saker och ting här. Så det är nog bäst att vi har soldater på plats, brittiska soldater på plats och då skyddar vi de här kolonierna från franska motanfall. Och det kan ju vara bra utifrån brittiskt perspektiv. Men naturligtvis så kostar det pengar att ha soldater i garnison. Och ja, vem är det som ska betala för det här? Ja, det brittiska parlamentet tycker ju att det ska ju de här kolonisterna, de som bor i Amerika, betala för. Det är ju de som får skydd mot de här läskiga fransoserna. Men det här håller inte kolonisterna med om, för de ser ut som att nu ska vi plötsligt börja betala skatt och så ska det vara en massa brittiska soldater som styr och ställer här. Det gillar inte de. Så de protesterar mot det här och säger vi vill inte ha brittiska trupper på plats. Vad gäller beskattning så argumenterar de också emot det och säger då att ja, fast ska vi betala skatt, då vill vi ha representanter i det brittiska parlamentet. För Storbritannien vid den här tiden styrdes huvudsakligen av parlamentet. Parlamentet var inte demokratiskt i modern mening på något sätt, men det fanns ändå en grad av medbestämmande här. De som dock inte hade några representanter i det brittiska parlamentet var just de människor som bodde i Storbritanniens kolonier. Och nu ställer de krav på det då att, men i så fall, om vi ska betala skatt, då ska vi ha representanter i parlamentet. Det här säger det brittiska parlamentet nej till. Vi vill inte ha några kolonister där, vi som har suttit, vi ska fortsätta sitta och ha makten. Och så börjar de tjafsa och bråka om det här. Och
britterna tröttnar på att de här kolonisterna inte ger med sig och snällt betalar skatt och så. Så de kommer med olika, de försöker med olika skatter, men det betalar helt enkelt inte folk. Och då sätter de istället in tullar, det vill säga avgifter på varor som fraktas till och från de här amerikanska kolonierna för att få in pengar därigenom. Och det här är liksom en motsättning som leder fram till regelrätta stridigheter mellan kolonisterna, det vill säga de som bor i Nordamerika, har bosatt sig där, och britterna. Och det som är liksom den direkta, det som direkt utlöser de här krigen, det är just britternas olika typer av skattepålagor och tullkrav. För ja, hur ska vi få kolonisterna att betala skatt och betala de här tullarna? Jo, vi har ju brittiska soldater som helt enkelt ska se till att det här drivs igenom. Ska man handla i städerna, då får man helt enkelt betala avgifter på det. Det här gör då kolonisterna motstånd mot, för de har ju inte fått gehör för sina krav på att få medbestämmande i parlamentet. Så de gör motstånd. Här har vi en illustration av en av de kanske mest berömda typen av motstånd då, när amerikanska kolonister förklär sig till urbefolkning och smyger på brittiska handelsfartyg och kastar te i vattnet för att förstöra den brittiska teförsäljningen. Det här blir känt då som The Boston Tea Party och är ett i ledet av många olika sådana här konflikter. Bara något år efter det här Boston Tea Party, som då är 73, så är det liksom direkta strider mellan brittiska soldater och kolonister. Något direkt krig har inte deklarerats förrän då 1776, när representanter för de brittiska kolonierna träffas och säger att nej, nu får det vara nog med att Storbritannien beter sig så här och inte lyssnar på oss, så därför förklarar vi oss självständiga. Och det här är ju förstås då självständighetsförklaringen, eller The Declaration of Independence, 4 juli 1776. Det här innebär alltså ett uppror mot den brittiska makten och innebär att kolonisterna ligger i krig med den brittiska kolonialmakten. Kriget kommer jag ta här i ganska stora drag. Det kan man läsa på detaljerat om alla olika slag och kampanjer och sånt om man är intresserad av det. Jag tänker bara ta några huvudpunkter här. Det första är då att tittar man på de här individuella slagen och så går det åt lite olika håll. Ibland vinner britterna, ibland så vinner kolonisterna. Men Storbritannien har ett strategiskt övertag, för de behärskar haven. De kan strypa tillförseln av varor och vapen och sådant till kolonisterna. Så det här är en tidsfråga ganska mycket för kolonisterna. Ska de ha en chans att härda ut mot britterna, då måste de hålla ihop och göra motstånd länge nog för att få hjälp. Och den som träder fram som en nyckelperson här, det är den här George Washington, som utnämns tidigt till överbefälhavare för kolonisternas armé och gör ett väldigt bra jobb. Återigen, tittar man på individuella slag och kampanjer så där, så kan det gå dåligt för kolonisterna. Men Washington är väldigt bra på att hålla ihop kolonisternas armé och få dem att fortsätta uthärda och kämpa även när det går dåligt. Och därmed får han en väldigt central roll i att
britterna faktiskt misslyckas med att besegra det här upproret inom en rimlig tid. De vinner ibland, de erövrar städer som New York och sådant. Och det ser ju bra ut, men de här kolonisterna under Washington, de bara fortsätter slåss. De springer och gömmer sig i inlandet och så håller de ut. Och det är hårt och jobbigt, men de ger sig helt enkelt inte. Och när det då blir uppenbart för Storbritanniens olika fiender hemma i Europa att det här går inte snabbt för britterna att avgöra, utan de sitter fast och liksom måste vräka in en massa trupper och pengar i det här kriget. Då blir det intressant för Storbritanniens fiender i Europa. Och det avgörande här, det är ju då när Frankrike går in i kriget på kolonisternas sida. Det är dels viktigt därför att Frankrike skickar trupper till Amerika som landstiger och så att säga förstärker Washingtons armé, och de samarbetar. Det är det ena som är viktigt, men det riktigt viktiga, det är förstås att Frankrike har en krigsflotta som utmanar Storbritanniens sjöherravälde. Det här gör att britterna måste koncentrera väldigt mycket resurser på att kriga mot Frankrike och helt enkelt inte kan fokusera den styrka som behövs på det här kriget i Amerika. De gör ytterligare några försök, och när det går dåligt så är kriget egentligen över. Och år 1783 så sluts fred mellan Storbritannien och kolonierna, som nu då utropar sin definitiva självständighet. Eller de blir erkända, de hade ju redan utropat självständigheten 76. Men när de sluter fred med Storbritannien erkänner att vi kan inte besegra er, så ni är nu en självständig stat, lycka till. Då blir USA som sagt erkänt som självständigt land. Och det här USA är en lite speciell konstruktion vid den här tiden. För det här fungerar då som en frivillig sammanslutning av flera stater. De här olika kolonierna med olika namn som Virginia och Carolina och Maryland och så vidare. De har då liksom slutit sig samman i det här United States of America, som alltså består av ett antal delstater men som ska styras federalt då. Nämligen som en republik bestämmer man i USA. Och den första presidenten för den här republiken blir då Washington, som är den givna ledaren. Han är den som liksom har hållit ihop kolonisterna under det här kriget. Det är faktiskt en del som vill utse honom till kung, men där säger Washington nej, han vill inte vara kung. Där han tycker att det är bra att man har en president som avgår efter några år, så att det inte blir problem med att någon får för mycket makt. Och här kan man ana att Washington med flera andra var påverkade av upplysningens idéer. Och vi kan se det också i att den här presidenten får inte hur mycket makt som helst. Får ganska mycket makt. Men man har inte bara en president, utan man instiftar också en kongress som ska representera delstaterna och som begränsar presidentens makt. Här är också går väldigt mycket ihop med upplysningens idéer att folket ska ha någon form av representation i maktpolitiken. Det här var inte en modern demokratisk representation, men icke desto mindre en representation. USA har också en grundlag, en så kallad konstitution, som bland annat anger de här hur landet ska styras, men som också anger människors rättigheter.
Och det här är ju någonting då som går att jämföra med andra senare revolutioner också. Att USA här blir ett land som har en skriven grundlag som talar om hur landet ska styras, men som också talar om vilka rättigheter och för den delen vilka skyldigheter människorna, medborgarna, har. Och därmed så har den här nordamerikanska revolutionen gått igenom. Och man kan ju då fundera på vad som är så revolutionärt med det här om något. Här är några saker som man kan trycka på som är argument för att jo, det är rimligt att kalla det här för en revolution. Och det första är just det här tydliga upplysningsidén med fri- och rättigheter för medborgarna i konstitutionen. Men också det att man gör USA till en republik. För det som gällde i nästan hela Europa vid den här tiden var att man hade kungar eller kejsare som statsledare. Och här bryter amerikanerna väldigt tydligt med det och säger vi ska inte ha en kung. Och det här var någonting som vid den tiden var, ja, den traditionella synen i Europa var att en republik kan funka kanske i en enskild stad men inte ett stort land som USA blev. Men amerikanerna säger vi tänker försöka det i alla fall. Och här ser vi en väldigt, väldigt tydlig inspiration från upplysningen. Med tankar om rättigheter för medborgarna. Men också den här idén om att dela upp makten, begränsa den. Så att ingen enskild part har allt för mycket makt. Och de här sakerna, rättigheter, maktbegränsning och sådant, är både en förebild och en inspiration för andra revolutioner i exempelvis då Frankrike, den franska revolutionen, men även den haitiska revolutionen och de självständighetsrörelser som i början av 1800-talet bryter ut i Latinamerika. Och det här kan ju vara viktiga skäl till att lyfta fram det som händer i Nordamerika som en revolution. Det är ett första steg som visar att titta, här realiserar vi en del av upplysningens idéer och det är många som tar det som förebild, pekar på USA och säger titta, det går att skapa ett samhälle som mer är i linje med upplysningsidéerna. Men man kan också argumentera emot det här och säga att ja, så himla mycket revolution var det kanske inte, utan det var väl absolut ett frihetskrig. Men det var inte rasande revolutionärt. Och man kan väl säga att det absolut viktigaste konkreta resultatet av det här är USAs självständighet. Det är visserligen ett väldigt viktigt resultat som har stor betydelse än idag. Men det kanske i sig inte är superrevolutionerande om man tänker på sånt som ja, samhällelig omvälvning och sådant. Och den som vill ifrågasätta det revolutionära i USAs tillkomst kan också peka på begränsningarna i vilka det var som fick de här rättigheterna. För det inkluderade inte kvinnor, det inkluderade självklart inte den amerikanska urbefolkningen och det inkluderade inte slavarna. USA fortsätter alltså med slaveri. Så de stora vinnarna, de som verkligen tjänar på USAs självständighet, det är, om man lite elakt ska sammanfatta det, rika, vita, manliga jordägare, vilka ju naturligtvis redan var en ekonomisk elit i området, så ja, nu får de också den politiska makten. Ja, var det en väldig revolution? Titta, de rika, vita männen,
vann igen. Det är andra rika vita män än de som satt i Storbritannien, men ja, frågan är om skillnaden är jättestor. Man kan också konstatera att när USA väl har blivit till så motarbetar de annan revolutionär utveckling. Tydligast i fallet Haiti, som blir en annan presentation i den här serien, som de inte alls är glada över vad som händer där. Och i viss mån också ser med oro på vad som sen händer i Latinamerika. Det avgörande här, USA spelar en lite dubbel roll i detta, för de tycker att det är bra att de europeiska stormakterna tappar kontroll över områden i Amerika, men de vill inte att utvecklingen ska gå hur som helst i Haiti och Latinamerika. Och det avgörande här är just om det blir slavuppror, att de svarta slavarna gör uppror och utropar självständighet eller kräver samma rättigheter som de vita. Då går USA emot det, och det är viktigt att komma ihåg, även om vi köper att USAs tillkomst är väldigt revolutionär i sig, det är just slavfrågan, för slaveri fortsätter vara centralt i USA. Helt avgörande i södra USAs ekonomi och samhällsliv under större delen av 1800-talet fram till 1865. USA har ju ett inbördeskrig runt detta innan de till slut kommer fram till att nej, vi ska inte ha slavar. Utifrån det här perspektivet är kanske USAs tillkomst inte så himla revolutionärt, utan mest ett självständighetskrig. Men ja, det här är öppet för tolkning, får man säga, hur man vill se på den här nordamerikanska revolutionen eller självständigheten. Här har jag fört in, hela den här presentationen kommer i samband med revolutionernas tid, så det är lätt att tänka att det är givet att det ändå ska ses som en revolution. Men det är väl det jag vill avsluta med att understryka, att det här är liksom inte givet. Och det kallas olika det här. Det kallas ibland för The American War of Independence, som jag hade lyckats skriva helt fel där, men så kan det gå. Så stavas inte independence. Eller så kallas det för just The American Revolution. Idag ofta snarare The North American Revolution. Men där kan man ju säga står lite grann för ett brittiskt respektive amerikanskt perspektiv, som på något sätt lever kvar i vad man kallar det här. Att ur brittiskt perspektiv så var inte det här rasande revolutionärt, för ja, de hade ju redan parlament och sådana saker. Så ja, åh nej, ni har en kongress precis som vårt parlament. Det var väl ingen stor grej, men ni har blivit självständiga, det är en stor grej. Absolut. Eller då ur ett amerikansk perspektiv, där man trycker på det här med en grundlag som anger rättigheter och begränsar makten i lag som viktiga förebilder för allt som kommer sen. Där avslutar jag den här presentationen. Tack för att du har lyssnat.